I denna video går vi igenom hur du integrerar Husdatas produkt H60 med Home Assistant. H60 är en Wi-Fi gateway för värmepumpar. Den fungerar med de vanligaste berg- och markvärmepumpar samt luft-, vatten- och frånluftspumpar. H60 kommunicerar direkt med din värmepumps reglersystem och därmed får du ut all viktig information och kan utföra inställningar på värmepumpen. Integrationen med Home Assistant kan utföras på flera olika sätt med en H60. Man kan använda MQTT, Modbus TCP eller REST API. Detta exempel är däremot baserat på MQTT-gränssnittet. Vi börjar med en översikt. Här ser ni ett exempel på hur man kan göra en dashboard för värmepump i Home Assistant. Detta exempel är byggt på HASI-utgåvan av Home Assistant med Lovelace grafiska gränssnitt. Överst så ser vi en schematisk bild som ger en realistisk översikt över värmepumpens status. Och nedanför den har vi en historisk översikt som både visar status på kompressor och varmvattenproduktion. Och nedanför har vi ett diagram över några temperaturgivare. Dessa går att inaktivera en och en så att man får en tydligare översikt i kurvan. Och längst ner så har vi tillskott som visar hur många procent av tillskott som har varit till under olika tider. Sen har vi en termostat. Här kan du justera innetempen, husets innetemp, och signal skickas till värmepumpen via H60 när du gör en ändring här. Och till sist har vi ett par andra objekt som också visar status. Det finns en Home Assistant-app som gör att du kan använda samma dashboard som du gjorde för din PC på telefonen också. Det fungerar precis på samma sätt, förutom att du använder fingret för att toucha när du vill göra en ändring. Till exempel som här slavas på olika sensorer i grafen eller ändra innetempen via termostaten. För att integrera H60 med Home Assistant så behöver du gå igenom följande steg. Du måste hitta manualen och använda informationen i den. Ställa in olika saker i H60. Konfigurera Home Assistant. Och konfigurera dashboards i Home Assistant. Vi ska gå igenom dessa steg. Manualen den hittar du på husdata.se/H60. Under sektionen Home Assistant MQTT-integration hittar du all information du behöver. Det finns en översikt över all konfiguration och vad du måste ha för installerat innan du kommer igång. Och sen finns instruktioner för hur du ska ställa in H60 och hur du ska konfigurera Home Assistant. En översikt över det. Och till sist så finns ett exempel på en konfiguration YAML-fil. Den här har mycket nytta av, den här copy-paste information. Så låt oss gå vidare och se hur vi utför den här konfigurationen. Så vi börjar kolla på vad man måste ställa in i H60 först. Gå till IP-adressen för din H60 och logga in på den. Så går du till konfiguration. Här ser du då alla inställningar för H60. Du ska titta på de som börjar med MQTT. MQTT SRVR, det är alltså en MQTT-server. Det är din Raspberry Pi eller vad det är för dator du har Home Assistant installerat på. Så här skriver du in din IP-adress för det. Till exempel ta någonting sådär på nätverket. Sen måste du ställa in vilken port du vill kommunicera på, och det är ju standard för MQTT är ju 1883, så det är väl det vanligaste man har, men man kan ju annan port också om man vill. Användarnamn och lösenord för att logga in dem mot din MQTT-server eller broker som det heter. Om du använder Hasio, alltså Home Assistant, då är det oftast användarnamnet Home Assistant, så den behöver du inte ändra. Men lösenord måste du sätta. Så i det här fallet så sätter vi den till 1, 2, 3, 4, 5, 6 till exempel då. MQTT Subs står för MQTT Subscription, så om du aktiverar den, alltså sätter 0 till 1, så aktiverar du
så att man kan göra ändringar i en värmepump från Home Assistant, till exempel ställa in temperatur och sånt. Är det 0 så har du blockerat den möjligheten så att man kan aldrig göra ändringar från Home Assistant. Men vi sätter den till 1 här så att man kan göra det. Och sen har vi den sista här längre ner, den heter Pub All, MQTT Pub All. Publish All står det för. Och normalt sett så publicerar H60 så fort någonting har ändrats, till exempel en temperatur som har ökat, då skickar den ut den informationen då publicerar till MQTT-servern. Men man kan också göra så att den publicerar allting med jämna intervaller. 0 betyder att den inte gör det, men om vi sätter den här till 2 så betyder det att varannan minut så kommer den att skicka allting och uppdatera alla värden till MQTT-servern. Då ska vi börja konfigurera Home Assistant. Först gå in i dokumentationen och leta upp exempelkonfiguration som finns där. Markera allt du ser och kopiera det. Nu syns det inte att jag gör en kopiering här, men kopiera till klippbordet i alla fall. Sen startar du en notepad eller anteckningar och klistrar in allting där. Nästa steg är att gå tillbaka till din H60 och dess huvudsida där du ser vilken MAC-adress den har. Den här ska du kopiera, markera och kopiera. Och sen gå tillbaka till anteckningar där du ska gå på redigera och ersätt. Nu syns inte att jag gör det på grund av Capture-programmet här, men jag lägger in ersätt-funktion. För vad vi vill göra är att ersätta där det står your MAC-adress med den här MAC-adressen som vi nyss kopierade. Så vi tar den, markerar, lägger in den här ersättsfunktionen, lägger in MAC-adressen som vi kopierar från H60 och så kör vi det. Så nu ser ni, nu har vi ersatt allting till rätt MAC-adress. Tänkte vi skulle gå igenom och se hur den här konfigurationen ser ut. Överst så har vi en station som heter MQTT och där finns password. Den ska du ändra till det lösenord som vi satte i H60, alltså 12356. Nästa sektion heter sensor och där har vi temperaturgivare i huvudsak då. Och här ser du då att alla har ett nummer, till exempel 001, 003 och 2 och så vidare. Och ett namn då, rad return. Det här måste du själv ställa in så det passar din värmepump. Du går alltså in i H60s första sida. Där har du en lista med alla enheter på din värmepump. Och då får du se till att du matchar det här. Så att om du till exempel inte har en 0002 så tar du bort den härifrån. Och så kan du lägga till om det är någonting du har som saknas. Så du får det att stämma med din värmepump. Nästa sektion heter binary sensor och det är enheter som kan vara av eller på. Kompressor, pumpar, växelventil till exempel. Och samma sak här, får du justera det för din värmepumpsmodell så att du får rätt enheter. Sen har vi climate-sektionen och här är då termostater, symbolen som vi tittade på i början. Här ställer du in allt som du kan ändra med värmepumpen, till exempel rumstemp, rumsgivarpåverkan, kurvinställningar och så vidare. Så får du ställa in så det passar din värmepump här också. Sen när du är klar markerar du allting och kopierar. Och sen ska vi klistra in det i configuration.yaml-filen då. Som vi använder Hasio så har jag laddat in en konfiguratorverktyget här så man kan redigera YAML-filer direkt från webbgränssnitt. Så jag startar den här nu och som ni ser, det här är lite extra grejer här, men i övrigt så är det från MQTT och framåt är det precis samma text som fanns i anteckningar som är inklistrad här då. Så ni gör på samma sätt, ni klistrar in och sen är det bara spara konfiguration och starta om och så ska det fungera. Man kan kolla om det fungerar genom att gå in på Overview-sektionen. För då, om du går in på huvudsidan här, så här ska det se ut. Och över så ser du alla enheter du lagt till, plus du ser termostaterna där nedanför. Men nu ska vi gå och konfigurera en dashboard i Lovelace så det ser lite trevligare ut. Här är förberett en blank dashboard som vi kan börja konfigurera upp.
Det gör du helt grafiskt genom att först aktivera konfigurationsläget genom att trycka på Configure UI. Då lägger du till ett nytt kort och vi kan välja ett här, till exempel History Graph skulle vi kunna sätta upp. Den är ganska enkel. Så vi börjar med att ge den ett namn. Och sedan väljer du vad du vill ska synas i den här historiken då. Nu syns det massa andra saker i den här listan som inte är värmepump, men det är för att jag har andra saker konfigurerade. Men nu la till i alla fall en kompressor som man säger start-stopp. Vi lägger till en radiatorpump, den har varit på hela tiden. Ska vi se om vi kan hitta en temperatur också någonstans kanske. Varmvatten. Det är en temperaturgivare så då får man fram en linjediagram istället. Och vi ska kunna lägga till en sak till. Till exempel då utetemperatur. Så, och spara den här när den är klar. Och så enkelt var det att göra en dashboard. Sen är det bara trycka på plusset och fortsätta lägga till andra saker du vill. Vi skulle kunna till exempel lägga till en termostat som man kan ställa in någonting i värmepumpen. Ska vi se om vi hittar termostaten någonstans. Där är den. Så kan vi välja, vi har 4 stycken olika inställningar konfigurerade i configuration YAML-filen, men vi tar kurva vänster och sparar den. Just nu visar den inget värde, men därför det tar någon minut för värdet att ladda in från värmepumpen. Sen kan man ställa in den här. Det var allt kring konfiguration av Home Assistant med H60. Tack för mig. Hej då!